Vad känner du när du ser den här? Det är goa killar ju. Ja. Det är ju snacket i Stockholm också. Du har två titlar att spela om i svensk fotboll. Och det är allsvenskt guld och cupguld. Och vi har vunnit cupguld. Mm. Så det är för mig, jag har en jävla massa cupguld faktiskt. Har kommit på 2 i Helsingborg, 2-1 i FC Köpenhamn, 1 i Hammarby. Sen har jag 1 i Belgien som spelar, 1 i Norge som spelar. Mm. Får man lite som sportchef lite arbetsro när man har tagit den där första titeln med en klubb? Ja, men ja, speciellt här är det väl liksom, det har inte varit så många titlar ju. Så det är klart att det slår ju högt ju. Mm. Det är det som gäller. Personligen, ja. Vad betyder det då? När man tänker efter lite så har man varit med om en del, men man glömmer ju jävligt fort liksom. Man grämmer sig, ja, du vinner ett cupguld och sen så. Så när vi vann det cupguldet så går det ett par månader så tycker man mest synd om sig själv i hela världen när vi åker ut på straffar mot Basel. För då hade det varit nästa. Så. Tänker du när du ser den här bilden? Det är också sånt man förtränger, men det var ju en jävligt jobbig period. Jag hade personligen investerat mycket i den där killen. Ja. Mm. Och i och med att jag kan norsk fotboll så det var mest förvånansvärt. Det var ju att hur man kunde tycka att det var mer kul och utmanande att åka upp till Trondheim än att vara i Hammarby. Det kan jag idag fortfarande inte förstå. Kom det som en överraskning för dig när du alltså såg den här bilden? Då visste inte du? Nej, då hade du hållit på ett tag så. Mm. Hur är den relationen idag då? Jag har inte pratat så mycket med Milos innan. Jag tycker det är en väldigt bra tränare. Men det förstörde lite er relation? Ja, men det är väl klart att man känner sig sviken. Ja. Mm. En lite gladare bild. Det är jag. Mm. Berätta om den. Ja, men det var en kul. Det var ju kul. Jag tänkte att det började med Odilon där. Då sa jag att fy fan, bra jobbat igen, men nu ska jag bjuda dig på en lunch. Så tyckte det var lite, svängde vi in på Kepsgrillen. Och så blev det ju lite viralt då. Inte via mig, men via Hjelmberg. Det nappade. Sen så har vi gjort det varenda gång vi har gjort rekordtransfers. Så det har ju blivit en del då. Mm. Ja, det är på Kepsgrillen ni firar försäljningar. Ja, ja. Den är ju kul. Den var ju roligare. 100% kvalitet tror jag det står där. Så det är ju. Men vi har inte fått. Jag tror vi har gjort rätt bra reklam på den där Kepsgrillen. Men vi har inte fått någon rabatt eller någonting. Nej, vi får byta grill. Är Odilon den försäljningen totalt sett som har gett Hammarby mest? Nej, den har vi slått ett par gånger efter det. Ja, Svedberg gick väl för mest. Men ja, nu är det Svedberg som leder nu då. Mm. Men när han Odilon har sålt vidare så där, om man lägger ihop det så är det fortfarande. Ja, men då är det nog det, absolut. Alltså. Ja, så är det. Mm. Hur stort var det då? Ja, men det har ju tickat på bra. Den är ju en fantastisk resa. Jag har inte koll på riktigt, men den blev. Det var ju bra vidareförsäljning och sånt. Vilken försäljning är du personligen mest liksom nöjd med? Uff. Nej, jag är inte så jävla nöjd. Jag säger hela tiden att jag tycker vi ska behålla dem lite till. Det är mitt budskap. Så. I Odilon-fallet så var det ju liksom, det var ju, då var vi på en annan plats med Hammarby. Då var det nog styrelsen att fan, det är så stora pengar, vi kan göra så mycket pengar med det. För jag var med så här, fan, vi behåller honom lite till, jag tror vi kan få ännu mer. Katalysatorn, det var ju egentligen den som var viktigast. Det var ju egentligen Aido, det var ju precis när jag hade kommit in. Liksom, att då var det ju mer så här, nu måste vi börja sälja för att kunna liksom, investera. Mm. Så, nej, annars är jag nog mer så här. Men i slutändan är ju faktiskt spelaren som bestämmer. Då. Tänk kanske mest på mannen i mitten här då, Alexander Axén. Du gillar honom. Ja, det gör jag. Ja.
Mm. Ja, vad, han har ju sagt nu i veckan att han vet redan två namn som är klara för Hammarby. Och, ja, men det vet han med mig faktiskt. Vad får han? Vad får han alltid in på? Det vet jag inte faktiskt. Nej. Men det är en jävla bra fotbollsmänniska. Det är Axén. Har ni mycket kontakt? Nej, inte jättemycket. Men vi det är inte jättemycket när vi träffas. Så. Mm. Men den här gången har han fel alltså? Ja, det har han. Då har han mer info än vad jag har. Sista bilden. En liten paparazzi-bild kan man väl nästan se. Ja, just se. Det. Det var ju coronatid också. Mm. Han har ju lite kontakt med också. Ja, hur involverad är han? Nu är han helt fokuserad på att bli frisk. Ja. Men vi snackar en del. Jag kan ringa till han ibland och be om tips och råd. Och lite sådär va. Eller om jag behöver hjälp med någonting. Så. Men nu... han är extremt fokuserad bara på att bli frisk. Vad kan han ge för? Vad kan det vara han ger tips och råd om? Oj då. Nej, jag kan nog ge några till han också, men inte på det. Nej, men det är ju lite med hur vi ska hantera vissa situationer. Eller om jag behöver... om han kan bidra med någonting liksom. Det kan vara något samtal eller någonting sånt där. Vilka spelarförsäljningar eller spelar nyförvärv har han varit involverad i? Nej, inget egentligen. Men det kan vara en lite så här typ att bara ja, välkommen till klubben eller någonting sånt där. Mm. Hur ofta har ni kontakt då? Ja, jag ringer någon gång ibland så. Och sen ibland så ringer han mig, men det är inte jätteofta liksom. Nej. Men han... Ja, han är engagerad i en jävla klok person. Det har varit kul att lära känna honom.